42.04 bestäm den okända vinkeln i terrängen. Så har vi vet att vinkelsumman är, vi börjar med A, vinkelsumman är 180. Så har vi 40 grader, adar med 80 grader, adar med x är lika med 180 grader. Så har vi 120 grader, adar med x är lika med 180 grader. Så det här har vi båda led med 120. Så har vi, den här är 0. Så har vi bara x är lika med 60 grader. Så vi tittar på b. Så har vi den här som vi ser nu. Då är det 90. Så 90 är där med 23. Är där med y är lika med 180 grader. Så har vi 130. Är där med i grader där. Jag glömmer ibland 180 grader. Så trär vi båda med 113 grader. Den här är 0. Så har vi i är lika med 7, 7 6, 67 grader.